Tjenare alla gamers där ute. Det är så att jag har länge velat ta upp varför en guild eller klan eller kanske ett kompisgäng ska bilda en förening. Nu tänker ni kanske, varför skulle våran klan eller guild vilja skapa en förening och lägga ner en massa onödig tid på det? Svaret är då enkelt. Ekonomiskt stöd. Det får ni genom förbundet och sen kanske genom kommunen där ni har i en föreningssäte. Vad kan man då göra för pengarna? Ni kan köpa LAN-biljetter, åka på LAN. Ni kan köpa gear, game cards, cola, pizza, chips till LAN. Ja, i stort sett vad som helst kan ni göra för pengarna som gagnar er egen klan. Så, vilket förbund ska man välja nu då? Det finns en hel del, men mitt tips till er som ska börja med detta, det är att välja Sverok. De är väldigt stabila och de lovar aldrig för mycket. De är väldigt ärliga och öppna till alla medlemmar och föreningar. Så det är mitt tips till er och det är välja Sverok. Vill du veta lite om Sverok kan du surfa in på www.sverok.se så kan du läsa lite om dem där. Nu ska vi gå över till vilka bidrag Sverok kan ge din förening. Vi kan börja med grundbidraget. För alla föreningar med medlemsavgift på minst 50 kronor så uppnår grundbidraget 4 000 kronor. Så har ni 5 medlemmar som betalar 50 kronor var så får ni 4 000 kronor av Sverok till en förening. Sen för varje medlem som betalar 50 kronor får ni ytterligare 60 kronor till en förening. Och då har ni helt plötsligt fått 300 kronor till er förening ytterligare på grund av att ni har 5 medlemmar. Sen får ni inte glömma bort medlemsavgiften som ni betalar till er förening. 5 medlemmar lika med 250 kronor i medlemsavgifter. Så då uppnår ni alltså 4555 kronor på bara bidrag och 50 kronor var till er förening. Inte illa pinkat va grabbar och flickor. Det finns ytterligare ett bidrag jag vill ta upp och det heter träffbidraget som Sverok har. Det är 150 kronor per träff och det kan ni söka ungefär varannan vecka. Men det ni måste tänka på att ni ska söka det 5 dagar innan träffen för att bli berättigade till de här 150 kronorna. Och om ni har LAN, kör någon tv-spelskväll eller vad som helst med klanen, gilden, så kan ni ansöka om dessa och köpa till exempel dricka, godis, chips, mat. Vad som helst egentligen inför träffen. Och jag kollar lite. Söker man 25 gånger per år så får man extra stöd av Sverok på ungefär 3750 kronor. Så det är sammanlagt stöd på hela året. Men de förra bidragen då har ni fått 8300 kronor totalt. Och det är inte illa alls. Bara för att fylla lite papper och fixa lite. Och gå med i Sverok och spela dataspel och tv-spel. Åh, kul liksom. Så, nu tror jag har fått med allting. Så, ja, har ni några övriga frågor så kan ni skriva en kommentar här. Eller skit PM. Ni kan också gå in på Sverox IRC på QuakeNet. Eller så kan ni gå in på www.sverok.se där det finns exakt steg för steg guide hur man gör en förening. Jag nickar Alex Hjelm på QuakeNet och jag finns i Sverok-kanalen, så har du några frågor går det bra att gå in och skriva där i också om du inte hittar allting på hemsidan sådär. Så, ha det gött så kanske vi ses!